Ja, så här är det. En timme och 10 minuter har varit igång nu. Jag har nog mest flås, men jag har mest filmat, så behöver inte på som en. Vad säger vi? Det är kul detta. Så på så guld. Ja, absolut. Ja, här har vi ju team Cycle Europe som är och sponsrar det här projektet med tech. Hur går det, Thomas? Det går fint. Det går fint. Det går fint. Vi kan få en lugn resa. Det känns bra. Vi sitter ju och inspireras av massa härliga cykelfilm på storbildsskärm som hjälper oss att hålla igång i flåset. Sen kan man inte vika ner sig när Anders och Günther cyklar i 24 timmar. Ja, känns det bra eller? Ja, det känns jättebra. Precis bra. Ja. 23 timmar kvar. Ja, just det. Hur länge tänker du cykla det här dygnet? Nej, det blir en timme nu och sen 2 timmar i eftermiddag och en timme imorgon kanske. Om du kan sova natt, då kommer du hit. Nej, då kan jag komma hit, ja. Ja, för du vet ju, grabbarna bakom är ju igång. Drömmar mardrömmar om cyklingen. Ja, jag här. Vi lovar det ändå. Ja, det är bra. Tjejerna, en i alla fall, två eller tre, ja. Hur går det? Det känns bra. Cykla på en stund till. Ja, det låter fantastiskt. Peter Engström. Ja, du tog mig i sporten innan på den här sista etappen upp till bergen här. Jag tror det var en halv cykellängd framför. Känns lite surt, men vi kommer igen. Och här går det bra, du knåtar på. Blir det nerför snart eller? Eller funkar det här? Jag har gått till mål. Du bara cyklar ut mjölksyran lite grann. I 23 timmar typ. Ja, det är bra. Det är nog ganska mörkt. Ja. Anders Flåberg. En timme har vi avverkat nu lite drygt. Günther har tagit en liten paus. Se, han sitter där. Känns det bra eller? Ja, det känns faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag går in på en timme här nu. Ja. Vi kör en halvtimme till här. Vi ska prata mer om projektet senare här under dagen, men hur tänker man det här projektet? Man ska cykla i 24 timmar. Okej, ni är två stycken i det här laget, du och Günther Andreasson, men hur har ni lagt upp det? Vi har lagt upp det som så att vi kommer att testa lite den taktiken vi ska ha i USA. Så ett dygn här blir lite som att känna på det lite. Och då kör vi får köra halvtimmar, kanske till och med kommer köra 20 minuter. Större delen av dagen, och sen är det egentligen att ha varsin 4 timmars körning på natten så att den ena får sova. En riktig distanspass alltså? Ja, det blir det ju. Ja. Ja, 4 timmar. Allt väl? Absolut. Känns det bra? Skitbra. Du kör till midnatt nu eller? Ja, nu kör jag till midnatt. Härligt, det är bara... Tveklöst. Det är bara 7 timmar kvar. Inga problem. Anders Lingborg, välkommen. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns jättebra. Jag har precis klivit på. Ja. Du kör genom hela natten eller? Ja, jag kommer att köra hela natten och hoppas du löser av mig vid 6 imorgon bitti. Ja, det är ett kul event här faktiskt. Jätteroligt. Absolut. Hur trevligt som helst, i alla fall de första 10 minuterna. Ja, sen blir det svett som en gris bara liksom. Men det är bara att köra på. Vi ser fram emot det. Underbart. Ja. 5 timmar Anders. Vad säger vi? Nej, det känns väldigt bra. Du ser jävligt både pigg och lycklig och stark ut. Jag har bara suttit i 10 minuter nu. Ja, ja. Jag kommer från vilan. Taktiken funkar bra eller? Jättebra. Positivt överraskade. Ja. Är det halvtimmes växelvis? Halvtimmar. Man får vila ordentligt. Och man hinner inte liksom döda sig på 30 minuter. Så att, ja, det är bra. Det känns väldigt bra. Det var ungefär det som Günther också sa. Han tyckte det var ett jävla bra upplägg liksom. Ja. Det kan man alltid trycka på mer. Men, ja, ja. Men det är några timmar kvar också. Ja, vi spurtar med. Ja. Jag hörde att det var en rätt tuff målgång imorgon, hörde jag. Ja, det finns ju många starka, stora killar. Ja. Som är ju explosiva, men inte så livfarliga. Vi får se vad de kan ge. Ja, men de här spurtarna, har man respekt. Jag tror vi ändrar dödlig. Vi tar rygg på Anders och Günther, de har bytt i vid 11-året. Och så ser vi vad de har kvar. Sen så... Imorgon kommer det för första gången till någon köra om på spinningcykeln. Ja, det har man inte sett i tv förut, men imorgon, det är då det händer. Stay tuned. Göran. Känns bra. Ja, jag har en timme kvar till här nu. Sen har du avbyte. Ja, sen går jag hem, så att säga. Ja. Sen går vi och badar lite och käkar middag. Ja, bor ni här i natt? Nej, vi åker hem. Men ja, åker vi har kvalitetstid till knappt tid något kanske. Ja. Det är härligt. Bra. Bra. Ja. Du taggar ut. Tack. Det är bra. Det här känns fantastiskt bra. Ja. Du kör ju hela natten va? Ja, precis. 16 timmar kvar bara. Ja.
Många är ni som kör i ett delat? Ja, jag kör själv. Ja, okej, okay. Ja. Jag tänkte nästan det. Vi är fyra. Camilla håller igång. Härligt. Gott att se. Nej, klingan fortfarande bra eller? Ja, jag mår jättefint. Amen. Jag har trevliga kamrater här vid sidan om. Ja, det är härligt. Som bara har 18 timmar kvar. Vi som cyklar hemma i tv-soffan lite. Ja, just det. Ta Günther, nu tar du över. Känns det bra eller? Ja. Ja, tar du över nu en halvtimme. Jag tar över nu. Jag fick just frågan vad man får i rumpan. Då sa jag att i de första 10 åren gör det ont, sen gör det inte ont. Ja, okej. Så du har liksom bockat av den? Ja, det är bockat. Ja, vad bra. Inga roor på mig kvar. Ja. Raggarhyllan är bak. Ja. De hårda killarna. Ja, det är överblicken och allting. Känns det bra? Fantastiskt. Ja, underbart. Här också. Det är stabilt ut. Vi känner blåset i nacken där framme nämligen. Inga jävla amatörer här bak. Nej, nej. Ja, det är underbart. Ja, det är bra. Känns det bra? Ja, underbart. Slutningen här också. Vi ser hela natten, va? Inte? Nej, det blir bättre. Ja, okej. Bra kombination. I met you in the summer to my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby.